The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go. Hörrni, vi har en Marip. Grejen är så här. Vi har en ny collection challenge. Och jag såg att vi hade den andra också. Och jag vill ha den som shiny. Men vi har en collection challenge. Och den här collection challenge, nu är det den första Pokémon idag. Så får vi en helt ny Pokémon. Men jag vet inte vad den heter. Jag vet bara att hur den ser ut ungefär. Så att den tänkte jag att vi skulle få idag. Maripen, jag vill ha den här också. Heatmoren. Och jag vet inte om det... Jag vet inte om det syns på inspelningen nu. Men det finns en inställning till alla som kör iPhone. Så kan man lägga in en inställning som gör att hela spelet blir så mycket... Men snälla du! Bam! Blir så mycket mjukare. Jag ska visa hur man gör det här. Sen ska vi snacka om den här collection challengen igen. Och som vanligt är ute när det är kallt. Boom. Så. Apparice. Alltså jag har inte fått en sån här som är bra. Men. Vi börjar med den här. Collection challengen. Dragon Spiral Descent Collection Challenge Heritage. Så att vi behöver fånga ett par pokisar. Och sen där nere så har vi då den nya Pokémon som vi får. Jag tror inte den Pokémon vi har. Eller det är inte en Pokémon utan den kom i med det här. Man kan få den här Pokémon i Field Research också. Bland annat Win 3 Raids. Och någon... Jag tror det är den. Frågan är om vi ska dra igång en Incense. Så, bam. Alltså det är så jäkla mycket smutt. Nu hela spelet. Men det man gör det är att man går in i inställningarna. Ska vi se här. Men under Advanced Settings så finns det en som heter Native Refresh Rate. Klicka i den så blir allting svinbra. Okej, vi har inte fått någon Pokémon i incensen. Men jag tänker mig så här. Vi går bort där borta där det spånat massor med pokisar. Och förhoppningsvis så får vi en Pokémon där. Om vi tittar här så har vi ju Trapinchen. Vi har sälen har redan fångat. Men båda de här två är ju här borta. Så att Dragonite och Dragonairon är rakt fram här. Och de ska vi fånga snart. Åh, titta! Då har vi den med. En Darumaka. Och den fångar vi på vägen bort. Bam! Nej. Så, gör en inverterad snurr på den. Men vi fick inte den. Så. Men jag tänker mig, alla de här Pokémon ska vi fånga idag. Och sen ska vi då se om vi kan få den nya Pokémon också i belöning. Hörrni, gillar ni Pokémon Go och vill se mer Pokémon Go, glöm inte att prenumerera, glöm inte att trycka en tumme upp och glöm inte ringklockan. Nu kör vi vidare. Bort till Dragoniten. Dragonairon. Dratini, menar jag. Dratini, Dragonair. Nu var vi. Hörrni, vi gick precis förbi Vulpixen också. Det var han nere vid sjön. Så att vi tar den också. För den är ju också en Pokémon som vi behöver ha. Men Dratini och Dragonairon hoppas jag är kvar. Jag hoppas inte de har dispånat där borta nu. Jag går så fort jag kan. Ni hör. Jag är helt genomsvett. Nej, jag är inte. Jätteandfådd menar jag. Så ska det vara. Kan jag få? Bam! Så. Ni som har varit med länge. Jag får ofta frågan. Vilken är din favorit Pokémon, Jinx? Jo. Det är den här. Fast det ska ju vara Alola-varianten också. Åh, gult snö. Ät inte gult snö, hörni. Där har vi den. En Vulpix. Titta här. Där har vi Trapinchen med. Katunk! Det är rätt nice att nästan alla Pokémon är runt där man är. Så att det går fort att fånga Collection Challengen. Det är ju Dratinin och Dragonairon som är de knepiga. Det är därför vi går hitbort istället och inte ditbort där det spånas mycket. Däremot så vet jag att när det spånas mycket Dratini så brukar det spånas där det spånas mycket Pokistar. Prr! Det är kallt i mitt lillfinger. Men du snälla, kan vi lägga en golden raspberry då?
Doink, så. Av den nya Pokémonen så kan man också få den som shiny, vilket är rätt nice. Nu börjar mitt lillfinger domna med. Fasen med. Så, då ska vi se. Vad har vi ju kvar? Snisseln. Lite grejer. Där har vi snisseln. Dunk. Great. Jag hoppas de inte har spånat nu, hörni. Men den här uppdateringen där att spelet flyter. Jag vet att jag har länge kollat på Magnus som har varit med i en del videos här. Eller inte han varit med, han har varit del av dem. Och hans telefon, det var så, jag bara, wow, vilken som bra FPS du har på din telefon. Men nu har vi också det. Det är nice. Är det någon här vi behöver ha? Behöver vi ha? Nej. Det behöver vi inte alls. Vi ska ha en pockstopp med. Så. Där har vi dem. Blotinen ska vara precis där borta. Så. Är det någon shiny på de här? Nej. Det var länge sedan vi fick en shiny Marip nu. Vulpix till. Ingen shiny Marip. Det är fruktansvärt mycket snö. Is på havet. Eller på sjön. Titta. Dratini. Dunk. Ännu mer gul snö. Två. Bam. Där fick vi den. Jag trampade snett med. Det här går ju skitbra, hörni. Det går skitbra. Och så ska vi ha Dragonairen. Dunk. Nej. Oj, sant. Höll på att stänga av inspelningen. Doink. Så. Så då har vi två Pokémon kvar sen av alla challengerna. Eller av dem vi ska fånga i challengen. Så. Så det är zebran och den här flygande saken. Och frågan är, har vi dem i närheten här? Nej. Det har vi icke. Så att jag får leta upp dem helt enkelt. Hörrni, vi har en liten Vibrava. Och det här är en av dem vi behöver ha. Jag trodde det skulle vara svårt. För jag läste lite på nätet om just Vibravan. Att det skulle vara lite rare. Och det här är den första vi har sett idag. Sen har vi zebran lite längre fram här också. Så att vi är tar med tusan klar med Collection Challenge alldeles strax. Om vi kan fånga den här. Boink. Så. Kom igen nu. En. Två. Nej, jag får inte bli av med den här. Donk. Jag får inte bli av med den här. Då förlorar vi ju hela Collection Challenge. Så då får vi leta upp en ny sån här. Den var inte på incense eller någonting, utan vi fick den. Underbart. Underbart, underbart. Så, Vibravan. Och zebra. Där. Blitzel. Och vi gör likadant på den här, hörni. Likadant. För att vi ska kunna fånga den. Doink. Så. Där. Kom igen nu då. Doink. Vi fick en. Hörrni, vi är fasen klara med hela Collection Challenge då ju. Så. Där. Har vi något? Titta. 26 stycken. Collection Challenge. Oh yes. Och det innebär ju då ju att vi kan claima. Jäklar vad rädd jag blev. Vi kan claima den här nu. Boink. Och då har vi ju den här att vi får en helt ny Pokémon. 1000 XP. Kom igen nu då. Start encounter. Bam! Där har vi Drudgon! Men ingen shiny. Och jag lägger en sån på han. Silver Pineapple Berry. Sådär. Nu
Nu hoppas vi får den och vi får en helt ny Pokémon. Kolla här nu. Åh, vi fick den! Vi fick den! Oh yes! Welcome to my Pokédex. En sån här skulle jag vilja ha som Shiny Dock också. Nu ska vi se om den är bra. Uprise. Doink. Tre stjärni. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Bite Hyper Beam. Men för tusan. Den är vi skitbra. Hörrni. Så kolla här. Den är ju klar här nu. Vi har ju Season Heritage med Stardust Challenge. Vi har 23 dagar kvar på den. Vi har kommit ungefär hälften på den. Sen har vi den där. Som också avslutat. Men den tar vi ett annat avsnitt. Vi gör så. New Field Research. Vad fick vi på den? Power up Pokémon 5 gånger. Så får vi en ny Pokémon. Vilken ska vi power upa då? Vi tar en Vulpix. Power up. 3, 4, 5. Så. Yes. Och så vill vi få Pokémon av den. Så jag är jättefrösen om mina händer nu, hörni. Bump. Så. En Totodile. Hörni. Kadunk. Nej. Kadunk. Så. Hörni. Gillar ni Pokémon Go och vill se mer Pokémon Go? Nu kan jag knappt prata med, känner jag att hela truten är igenfrösen. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan. Uprise. Helt okej. Okay. Vi ses i nästa avsnitt nu. Ha det bra. Hej då!